Hej och välkommen till ett nytt avsnitt av Eftersnack där vi pratar om den senaste utredningen och svarar på era frågor. Och under det här avsnittet, om ni har barnröster eller en liten vovve som traskar omkring, så finns det ju faktiskt folk utöver oss i det här hemmet. Så det är ingenting paranormalt i form av de sakerna. Nej. Har ni någonting annat läskigt så kan det ju vara jag och Micke också. Vi är ganska läskiga av oss. Tack för att du kollar. I januari 2023 har vi ungefär 3000 prenumeranter på YouTube och målet är att nå 10 000 prenumeranter på YouTube. Så för varje ny prenumerant så skänker vi 1 krona till välgörenhet och för varje ny medlem så skänker vi 10 kronor till välgörenhet. Så i december 2023 så är det ni som bestämmer vart de här pengarna ska gå. Så hjälp oss, hjälp andra, tryck på prenumerera-knappen. Ja, Micke, sist var vi i Kalix. Yes. Hur känns det nu så här lite grann efteråt när du har fått... Nej, men det känns ju bra. Mm. Men det känns hela tiden som att hade velat vara där längre, man hade velat göra mer. Men det händer ju jättemycket. Mm. Alltså det händer ju saker hela tiden. Men det känns, jag tycker alltid det känns när man åker från ett ställe som att man är som aldrig riktigt färdig med en plats, utan det finns alltid mer kvar, känns det som. Så du menar lite grann att du hade nästan velat åka en gång till en tid? Men det är många ställen vi har varit på jag hade velat åka tillbaka till. Ja, men Sandträsk är ett sånt ställe som vi brukar besöka, som vi även nu har en tävling just nu på vår Instagram om. Precis. Att ni kan haka på oss på en riktig spökjakt. Så in och kika på vår Instagram och delta i vår tävling. Men som du säger, det är ju lite så, och jag kan ju också känna lite grann med Kalix att det är... Ja, men som första gången vi var där, då var det ju mer fokus på att ja, men det är en gallibacke, det är en häftig plats. Det kanske är sådana energier som dröjer sig kvar. Mm. Men sen då, i efterhand nu, så verkar det ju vara mera, ja, men energier som har bott i närheten eller och så vidare. Mm. Så kanske det är då de här, den mörka historien som finns med gallibacken, att det liksom rör om i alltihopa. Men det är inte de energierna som jag känner att vi har liksom kommunicerat med. Det känns som de typer av energier man kan möta i ett hem. Mm. Men jag tycker att det är jäkligt, ja, men det är jäkligt kul. Men jag tror att det har mycket med att göra med att när man har varit på en plats och gjort en utredning, så blir man ju, den blir ju mer känd för en själv. Mm. Så att det blir lite mer som, ja, det blir familjärt allting. Ja, men så är det ju. Det är ju därför till exempel Sandträsk känns så himla hemmaplan. För det har ju varit, ja, men jättemånga gånger. Även med andra team har vi varit och utrett. Och, så där känns det ju verkligen som hemmaplan. Mm. Men jag tänkte att vi ska börja med att kika in lite grann av de här klippen som vi har valt ut. Yes! Yes. Så, vi kör igång med första. Gå! Åh, fy fan vad obehaglig den där var! Karolins genuina reaktion. Det där är för hjärtat. Jajamän. Jätte... Alltså vi har ju nu kört, det blir 13 utredningar totalt, och jag har aldrig hört just ett sånt där skratt liksom. Det är ju jättemärkligt. Alltså. Ja, det, ja, verkligen. Ja. Och då var det ju verkligen så här, när man hörde det, det kändes ju inte... Nu när man lyssnar på det på datorn, då är det ju så här, ja, creepy. Mm. Men alltså när man hörde det på plats, och det var typ hjärnet på volymen, och det kom liksom från ingenstans. Precis. Alltså då var det... Det är stört obehagligt. Ja, det är ett skithäftigt alltså, att få in det där. Och det är just också i den här sekvensen så pratar vi om det finns något barn i närheten. Ja, min uppfattning i alla fall är att det är typ ett barnskratt. Inte barnbarn, men typ... Ja, men typ ja, jag vet inte vad jag ska säga. Ung vuxen liksom. Ja, typ ungdom. Typ ungdom. Ja. Och jag får inte heller... Jag tycker fortfarande att det upplevs inte som ett skratt, utan mer som ett... Inte som ett skrik heller, men mer som ett... Ja, men typ som ett skrik, fast mer som ett skrik av chock. Ja, men det är så intressant. Chock och rädsla. Ja, precis. På platsen är det ju, uppfattar vi det ju alla olika. Och det fortfarande verkar det vara att det är lite olika uppfattning på det här. Jag tycker det är ett hånskratt. Men det säger ju inte... Alltså, oavsett vad det är, så är det ju väldigt häftigt att få det dokumenterat. Absolut. Vad tycker ni det låter som? Ja, ni kan väl lämna en kommentar vad ni tycker. Vi går vidare med nästa klipp. Ja. Inga kvinnlig röst. Kan du säga namnet på någon av oss här inne? Inga. En kvinna sa Inga. Och det som är häftigt med det här är att vi har pratat med Malin i efterhand. Och det visar sig då att Inga är Alexander, då, hennes mans mormor. Mm.
Och det är ju extremt häftigt tycker jag. Det är jäkligt häftigt. Ja. Och där är vi lite grann tillbaka tycker jag så här. När vi säger de orden så kommer det direkt upp i mitt huvud. Det är lite grann som Ulla. Jag vet inte nu om Inga hade gått bort eller inte. Men hur som helst, att man pratar om människor som kanske både är gått bort men även att folk är som är i livet också. Att det pratas om. Det tycker jag är ganska häftigt. Det är ganska häftigt. Och nu tror jag absolut att de kan säga namn som där folk fortfarande lever. Eftersom att de kan ta kontakt med oss så nu tror jag att de har vetskap och kännedom om att det fortsätter liksom. Jag har ju hört mitt namn flera gånger under olika utredningar så att det är ingenting konstigt liksom. Jag har ju inte med det klippet här men även i den här utredningen så kommer ju ditt namn fram också igen. Så det är ju intressant men vi får väl se lite grann helt enkelt vad, om det fortsätter i fortsatta utredningar. Ja, nej men jag tror absolut att de kan höra. Mm. Alltså att de har en kännedom om att det fortsätter hos oss. Mm. Ja men så är det. Ja, vi går vidare med nästa klipp. Oj, oj, oj. Forsen. Alltså, är det någonting med mig? Vänta, sa de forsen? Sa han att de sa forsen? Mm. Forsen. Det låter som någon drunknar. Forsen drunknar. Det är ganska häftigt också. Hur känner ni när jag säger de här sakerna? Jag tänker inte så mycket på vad som kommer vara. Utan man är så väldigt fokuserad på att lyssna på vad man hör. Ni börjar ju som lägga ihop här allt jag säger. Ja, det är ju det som är så himla häftigt när man gör just den här Estes method. Att man hör ju, det blir ju nästan som att man försöker bygga en historia efter de orden man hör. Och det känns, när man är i det så känns det som att man är i en historia som håller på att berättas. Och det är då vi börjar höra det här, att forsen drunknar. Alltså det är ju... Det var jätteobehagligt verkligen. Ja, det är jäkligt häftigt. Alltså man vill ju köra jättelänge med det där, men det är ju fruktansvärt påfrestande. Ja, men svär. Men sen var det ju alltså... Under den här perioden när jag kör, nu när jag ser avsnittet i efterhand, så känns det ju också som att det är en man och en kvinna i dialog med varandra. Och att det här är något trauma som typ mer eller mindre återuppspelar sig. Typ att han säger stoppa mig eller stoppa mig nu. Och att han är galen och att det går inte. Och hon som svarar på det, det kändes väldigt så här när man ser det. Det är verkligen som att man är mitt i ett händelseförlopp alltså. Ja, ja precis. Ja, det var riktigt häftigt faktiskt. Jättefränt. Då går vi vidare med nästa klipp. Det känns inte så där jätte obehagligt. Okej, nu fick jag en rysning. Det är så typiskt mig det här. Dels att jag alltid hamnar ensam i mörka trappor. Men sen det här, men tycker det känns lugnt, händer inte så mycket och sen händer det en grej och så bara, what? Så är jag skiträdd. Men det är ju inget kul att sitta själv heller. Nej. Alltså just när det väl börjar hända saker. Ja. Tänker man. Det går jättebra när det inte händer någonting. Nej. Då går det hur bra som helst. Men just det där, det var ju inte som att ni var långt bort. Nej. Men just det där när man är ensam, men man är mitt i det. Och så när det kommer den här... När du får ett sånt utslag, det är som att stämningen bara ändras på en sekund alltså. Mm. Men det var som att jag hade en känsla när jag satt där. Jag satt ju några trappsteg ner i trappen. Och det var som att jag hela tiden ville kika upp på övervåningen. Mm. Som att det var någon... Alltså jag hade som en känsla av att det var någonting där. Mm. Och så när du började spela i speldosan och... Ja, nej, det var skumt. Ja, skumt. Men skulle du säga att det var... Fick du någon indikation på att det kändes vänligt eller ovänligt? Eller var det bara rent obehagligt att sitta någonstans där det började hända saker själv? Liksom? Nej, men jag fick ingen sån känsla. Liksom, jag kunde inte känna vilken typ av energi det var där. Men det enda jag kände var ju att det var en närvaro. Ja, men häftigt. Vi går vidare med nästa klipp. Ja. Och om det är någon här utanför... Det blinkar igen. Vad sjukt. Tack så mycket. Oj, igen. Rem på den. Åh, gud. Oj. Det är jättestarkt. Det är starkt. Ja,
Tjejerna kom ju ner till oss och bara, alltså det har hänt hur mycket grejer som helst där uppe. Och vi bara, ja vi har hört det. De skulle gå upp i 5 minuter. Ja, ja. Ja. För att tajma in klockslaget som Malin brukade vakna på precis, natten. Precis, stämmer bra. Ja. Och vad var de uppe i? 40? 45? Ja, det var länge. Det var länge. Det var mycket material att gå igenom. Ja. Men det som är intressant med det här klippet är ju att tjejerna är ju för det första i sovrummet. Ett rum som vi inte har fått någon speciell aktivitet på under hela kvällen. Det är mycket som inte kommer med i utredningen. Vi har ju varit där och filmat flera gånger under kvällen och det har varit väldigt lugnt. Då är det så att Malin har vaknat en viss tid varje natt under en 2 veckors period. Och då vill ju tjejerna gå upp och prova det att utreda samtidigt som den här tiden är då där Malin brukade vakna på kvällen. Går upp dit och det här blir resultatet. Ja, vad säger du? Nej, men det är ju skithäftigt. Ja, det känns ju verkligen som att det är tidsstyrt. Ja. Genom att det har inte varit... Det har varit något utslag sådär, men absolut inte i den kalibern som det var nu. Nej, precis. Alltså, det är ju jäkligt häftigt. Ja, det är riktigt fränt. Då kollar vi vidare. Varför börjar jag gäspa i det här rummet? Ja, hela tiden. Vi tar in energi. Det var du som fick den här gången. Mm. Det var jag. Det är jäkligt lustigt det där faktiskt. Och så just eftersom att det var ju inte bara när det var senare som vi var där som jag började gäspa. Utan det var ju verkligen, alltså, för vi var ju i det rummet flera gånger under utredningens gång. Ja, precis. Och det var ju som att varje gång vi var där så började jag gäspa och kände mig så här, alltså, trött. Mm. Sen var jag kanske inte lika dränerad som du blev. Ja, det vet jag inte. Du var ju trött. Ja, det var jag ju. Så. Ja, men när jag... Nu är det ju ett år sedan vi var där. Mm. Förra gången liksom. Och ja, men jag kommer bara ihåg att jag blev väldigt, väldigt trött och slut. Men det blev ju inte dränerad på ett sånt sätt att jag skulle inte kunna återhämta mig. Så då tror jag det var ganska liknande upplevelse. Ja. Man blev helt färdig. Det är ju jäkligt lustigt att... Det kan bli sådär. Mm. Samma typ av grej. Mm. Och det var ju också det var ju samma rum dessutom. Mm, precis. Ja, det är ju, har jag ingen förklaring. Ytterligare en bekräftelse på att det kan... Alltså, hur ska man förklara det om man säger så? Och ni som har sett vloggen vet ju hur många monster vi har druckit. Att det var där det satt. Nej. Det är sista gången Micke får köpa monster. Ja, vi kollar vidare. Om du nu kan höra oss, kan du släppa den där pinnen och gå därifrån så den blir tyst? Kan du backa undan från den? Tack. Bara en liten stund. Ja, men den var konstant, Francis sa. Kan du backa igen bort från den där helt och hållet så den blir tyst? Tack. Vad var det där då? Jag har ingen aning, men det är väldigt fränt. Här har vi en REM-pod som går konstant hela tiden. Mm. Vi har flera gånger tilltalat att försöka gå närmare den. Får den ju ett starkare utslag än vad den gav för just för stunden. Mm. Och ja, men då det inte blev någonting i den vägen. Liksom, så då försökte jag ju då andra vägen. Att ja, men kan du gå bort från den? Mm. Och varje gång jag sa tack. Så blev det en paus. Så bad den gå bort så blev det tyst. Mm. Och sen jag sa tack. Då gick den igång igen. Så... Det är så roligt också när man ser Carolines min under hela det här förloppet. Ja. Hon blir så lika förvånad varje gång den blir... Skeptiken. Ja. Varje gång den blir tyst. Nej, men det var väldigt coolt. Det är också ett sätt... när verktygen går igång och det så provar vi olika saker. Både att få svar på frågor, men även att också se om man kan påverka att det blir ett starkare utslag eller att det blir ett mindre utslag. Så det är ju relativt... svårt att förklara helt enkelt tycker jag. Mm. Och det är också väldigt svårt att veta, eller svårt att veta när man ser på utredningen i sin helhet, alltså det som kommer med och inte kommer med i form av frågor och sånt. Jag menar, vi filmar ju, det är ju många, många, många timmar filmat som inte kommer med. Nej, precis. Så att det är ju, det ställs ju en ofantlig mängd frågor. Ja, absolut. Vi ställer mycket, mycket frågor. Och ibland så blir det ju till slut att ja, det är det som kommer med i klippet. Man klipper ju ner det för att det ska bli en tajt och bra upplevelse för dig som tittare. Liksom. Mm. Så nej, men jag tycker vi gör en bra utredning när det gäller frågor och alltihopa. Det tycker jag. Vi gör ju så gott vi kan. Liksom. Absolut. Man försöker, vi vill ju också veta vad de heter och vart de kommer ifrån. Och, alltså... Vi vill ju veta de här sakerna. Mm. Och man frågar om det man vill veta. Liksom. Mm.
Ja, vi kollar på nästa. Över energi så får du ta det av oss. Det där andra var jävligt creepy. Ja, nej, men det som är häftigt med det här klippet är ju att vi har ju haft väldigt mycket kommunikation under hela kvällen egentligen på röstlådan. Och det här var ju väldigt tydligt att man fick både ett namn och så fick man någon som svarade också. Mm. Så det var väldigt fränt. Hur tycker du allmänt bara under kvällen det här med kommunikation och det med röstlådan? Och det var, hur tycker du det? Jag tyckte att det var lite sämre än förra året när vi var där. Men det är ju mycket. Ibland har vi varit på platser där där vi inte har fått fram någonting alls. Nej, på hela kvällen. Något är enstaka ord. Mm. Så att kommunikationen är ju där liksom. Mm. Men det är klart. Man tar ett par timmar ur en enorm historia. Mm. Alltså lång, lång tid. Så att det är ju svårt att pricka rätt varje gång. Ja, men så är det ju. Men det var ju mycket. Det var ändå mycket kommunikation. Ja, men, absolut. Men vad säger du också? Det är ju väldigt märkligt det här också just med om man ser vart man då ställde röstlådan. Kommunikationen var ju i princip knappt befintlig på andra platser. Mm. Ja, i köket var det inte alls lika mycket som det var i vardagsrummet. Nej. Alltså, i vardagsrummet. Och det var ju där vi hade mest kommunikation förra gången också. Ja. Så att det är ju, nej, men det är jäkligt lustigt det där. Mm. Och Caroline nämnde det också under utredningen att det är så konstigt. Det handlar om ett par meter liksom i skillnad. Och det kan vara jättemycket och sen ingenting. Ja, precis. Ja, det var riktigt häftigt. Det är häftigt. Och svårt förklarat. Ja, precis. Ja, men vi ska ta oss fram telefonen här och kolla lite frågor som vi hade fått in här och svara på. Vad tycker ni om att ett medium har öppnat upp platsen och tror ni det hjälpte utredningen? Vad tycker vi om det? Liksom att ett medium har varit aktivt inblandat, inte då på platsen men remotely. Ja, alltså det är ju ingenting som vi har gjort tidigare. Vi har ju aldrig haft med något medium eller har varit i kontakt med något medium. Mm. Men jag vet inte. Alltså, det är svårt att säga om det gjorde någon skillnad. För eftersom att de hade gjort en rensning där. Så det är svårt att säga om det gjorde någon skillnad nu kontra om hon inte hade öppnat upp det efter rensningen. Mm. Vi har ju bara varit där före rensningen. Ja. Så att det var ju mycket aktivitet förra gången också. Alltså för ett år sedan, men då hade de ju inte rensat där. Mm. Så det är svårt att säga om det gjorde någonting. Nej, precis. Man hade nästan behövt, för att kunna svara på den frågan ordentligt, så hade man nästan behövt göra mätning dagen före och sen dagen efter egentligen. Och precis. Sen ville vi vara tydliga, det var ju ingenting vi bad om, utan det var någonting som Malin ville göra. Och om det nu hjälpte så var vi väldigt tacksamma för det. Och vi ville tacka Karina också som valde sig att ta sig tid också och hjälpa till. Det var riktigt bra. Det var ju kul om inte annat att prata med henne. Ja, höra hennes erfarenheter om både huset och allmänt bara. Precis. Jätteintressant samtal. Hur var känslan i huset? Ska du ta den? Hur var känslan? Tänkte jag att vi kommer in där och börjar. Ja, alltså känslan var ju bekant eftersom att vi har varit där tidigare. Mm. Och, men överlag så tyckte jag att det var ändå en, alltså det kändes inte obehagligt. Nej. Förutom när jag satt i trappen där. Men det kan ju vara för att jag var rädd. Men den allmänna känslan tyckte inte jag kändes. Den kändes ganska familjär och liksom... Mm. Ja, det kändes inte... Det kändes inte som att det var något elakt där eller så. Nej. Nej, men jag delar den uppfattningen också. Mm. Känslan i allmänhet var ju bara att... Ja, nu ska vi få göra det här igen. Ja, alltså, man var ju taggad på det. Så jag vet inte om man sög in sig så mycket just när man kom dit och det och höll på. Man var ju sökare direkt man kom in liksom. Ja, sen är det ju lite skillnad också när vi har varit där redan en gång och vi har redan fått en känsla. Mm. Så man faller ju ganska direkt tillbaka in i den. Mm. Ja, men så är det. Jag tror det hade varit skillnad om det hade varit kanske 10 år sedan vi var där. Då kommer man inte riktigt ihåg hur känslan var. Nej, precis. Vad är er analys av Estes method och de svaren ni fick fram? Mm. Ja, nej, men det kändes lite grann som att vi fick ett energiminne till oss. Som vi fick egentligen höra en kommunikation mellan två personer. Mm. Som vi var inne på tidigare. Precis. Vad skulle du säga någonting mer runt det? Eller är det den nej, men jag tycker vi har varit inne och grötat där redan. Mm. Alltså... Det kändes ju som att man var mitt i ett händelseförlopp, egentligen. Ja. Eller ändå väldigt intressant, och det är någonting vi absolut kommer fortsätta göra. Liksom. Mm. Det är ju
att just ha den där kombinationen av att man har en massa verktyg ute och så samtidigt sitter någon och kör den där. Mm. Det är riktigt fränt. När ni är utreder, vart i Sverige åker ni? Åker ni över hela landet? Ja, men det ska jag säga att vi gör. Mm. Alltså, vi har ju varit från Akamella högt upp i Pajala till Borås liksom, och utrett. Så har ni ett ställe som ni tycker är hemsökt, antingen ett känt hemsökt hus eller kanske hemma hos dig, så skicka ett mejl till oss och beskriv vad som händer, så kanske nästa utredning kommer vi hem till er och utreder. Det ska vara kul. Det ska vara kul. Ja. Nej, men det var väl det vi hade. För den här gången. Mm. Tack för att ni har kollat. Glöm inte att gilla och prenumerera. Och hojta till om ni vill att vi ska komma hem till er och utreda. Vi syns.